Lena, jo. Kom till kyrkan. Jo, kom. Om du var där och sjöng så skulle folk komma. Kom och ta hand om musiken i kyrkan. Men bara för att du kan stå och skråla framför en massa halvfulla bönder på dansbanorna så skulle du inte tro att du kan platsa i en kyrka. Det är 8 pers där inne, inklusive Jesus på korset. Hur har ni tänkt få ihop folk till detta? Det är ju fler stämmer i händens halleluja än vad det finns folk i byn. Lena har suttit i kassan på ICA i 16 år. Hon känner varenda kåte på 10 mils avstånd. Mostrar, ja. Kusiner. Ja, så enda kvalifikationen för att vara med här är att man har handlat mjölk på ICA. Kan du hålla käften? Du sa att det här var min konsert. Det här är rena självmordet för dig. Jag fattar inte att du kommer att bli utskrattad. Vadå, fagott? Det står ingenstans i Bibeln att Jesus håller dans i synagogan. Nej, han kommer aldrig på det. Tror att du är någon? Det är du inte. Kom ihåg det. Hej, välkomna. Då sjunger vi refrängen. Den kan vi, den är lätt. Halleluja. Högre! Du är otrolig, Lena.